har bytt ort. Vi har kommit till Genua och följer en rutt ner i hamnen. Akvariet är känt, tror jag, så det kan ju bli ett besök där. Äntligen känner vi oss friska nog för att gå och äta lite fint. Vi är på en krog här i Genua som heter Soho och äter chefsmenu. Första rätten är bläckfisk. Det här är inte en liten gris. Det är faktiskt en bläckfisk det här också. Där kom min förhatliga risotto, fick jag höra. Men den här är ju inte grå. Och så är det champagne i. Så det ska nog gå ner. Katedralen i Genua. Ännu en kyrka. Signori? Siamo in chiusura, closing. Signori? Chiude, signori, pronto? È una sorta di gorgonzola. Ett av alla palatsen, Palazzo Reale. Vi börjar i trädgården. Så bär det tillbaka i riktning Cinque Terre igen. Vi ska fira nyår i Rapallo. När vi anländer till Rapallo är det fina vädret på väg att överge oss. Vi har installerat oss i lägenheten. Och 30 meter bort har vi en liten beach. Och där har vi ändå fortfarande fint väder. Om innerstan och station kändes lite ruffig och stökig, så är det superflott här nere på strandpromenaden. Fina kaféer och hotell och ett brett promenadstråk. Inte superstränder, men fullt badbart. Andiamo a casa a farla. Äntligen ett Cinque Terre-vin på glas och Franciacorta. Jaha, god morgon. Då är vi ute och går igen. Vi startar här i Rapallo. Och så är tanken att vi ska gå till Portofino. Vallgrav. Eller murar åtminstone. Och ingen utsikt. Santa Margherita har en snarlik strandpromenad. Lite bättre väder så hade den nog tätt sig fin den här också.
Någonstans här borta har vi Rapallo som vi började i idag. Då närmar vi oss Portofino. Så här blev vår nyårsmiddag i Rapallo. Tillåt mig att välkomna er till Pisa och världens mest kända misslyckade byggnadsverk. Ja, vid en första anblick så har Lucca misslyckats med att skärma mig, trots goda vitsord. Lite skräpigt och förfallet. Precis som i Spanien blir det snabbt svårt att hålla reda på hur många katedraler och kyrkor man har besökt. Nu är vi i alla fall i Lucca. Här i Pisa finns världens äldsta botaniska trädgård. Och det finns säkert bättre årstider att besöka. Men det är fint här. Svart bambu är en skojig ny bekantskap. Om en betydligt mindre än den vanliga, som jag inte vet om den heter grön, men den är grön. Aquí.
Sale el menú. Unas 2:13. Nästa stopp på resan är här i San Vincenzo. Det är väl en badort. Ganska varmt men inte så badigt. Jag tror de måste städa den här stranden innan det blir badigt här. Då har vi gett oss ut på vandring igen från San Vincenzo. Och det börjar inte så imponerande. 359 meter har vi på idag. Och lite utsikt. Här bor vi. Det vita huset bredvid de blåa badhytterna. Sasseta o a molto rotondo marittimo sta piovendo. Då var det dags för en lite längre resa. När vi ska ta oss till Neapel via Rom. Men vi kör på regionaltåg den här biten också. Nu har vi kommit till Neapel, då bor vi här. Idag besöker vi Pompeji. Börjar här med amfiteatern. Vi är på väg upp på Vesuvius. Och som man kan vänta sig så är vi i molnen och ser ingenting. Okej, koppla på fantasin. Vi står på kraterkanten. Tutto bello, facciamo collezione. Så här ser det ut hemma på min gata i stan, Neapel. Tämligen hemtrevlig när man vant sig lite. Med trappuppgången vår. Även Neapel har såklart sin katedral. Inklämd mitt i Gamla stan, självklart också. Men enorm när man kommer in.
Neapel är mycket stök och brök och skräp och slitna hus. Men det går ganska fort att vänja sig. Nästan som Milano. Fast Zara, inte Gucci. Ruskväder idag. Vi har tagit bergbanan upp till San Martino-klostret. Och tittar på kyrkan. Som verkligen är rikt utsmyckad. Och faktiskt ganska vilsam. Titta på de här vackra golven. Sant Elmo-kastellet kunde vi inte gå upp i idag eftersom det är vädervarning för vind. Sista gången vi går hem till vår lägenhet i Neapel. Neapelbukten och mellanlandar i Sorrento. Och idag ser man ju Vesuvius. Men det går nog inte att gå upp där för det är gul vädervarning för vind. I den friska vinden men det kalla fina vädret har vi kommit till Amalfi och vi står på busstationen. Ska åka till Maggiore för att vandra lite. Då har vi klivit av bussen i Maggiore och tittar tillbaka mot Minori. Amalfi på andra sidan berget. Sentiero di Limoni. En av de mest kända vandringarna i Amalfikusten. Minori, slutstation för citronstigen. Sentiero di Limoni tar bara en timme. Så nu fortsätter vi mot Ravello och eventuellt tillbaka hem till Amalfi. Då var vi framme i nästa anhalt, Ravello. Tyvärr har vi inte badväder. Men fantastisk hiking. Så vi är mer än nöjda. Det är verkligen en fin dag idag. God morgon på den här underbara dagen. I den här underbara och dramatiska miljön som jag hoppas jag kommer kunna visa framöver. Det är hus överallt. Även där man inte tänker sig dem. Men bedårande vackert.
Försöker du säga något? Ja. Det är en ganska snäll stig så här långt, men man kanske inte ska gå den om man är extremt höjdrädd. För här är det fritt fall. Så där 450 meter rakt ner. Där borta ligger något källe som är slutstation för själva Sentiero degli Dei. Sen ska vi ner till kusten också. Det är några fallhöjdsmeter till. I något källe blir det kaffe och kakdags innan vi börjar på de 1500 trappstegen ner tillbaka till kusten. 1500 trappsteg ska det vara ner. Vi säger hej till Amalfi. Visst ser det lite tokigt ut, de här husen som klättrar på bergen.